Tjena Magnus Nyman, och detta är del 13 i en pågående serie av Worlds Adrift. Om du missat något så finns alla avsnitt i spellistan i videobeskrivningen. I förra avsnittet så hade vi värsta kriget med ett annat skepp som vi lyckas besegra. Vi väljer också att skippa alla våra förra planer och istället åker vi igenom stormväggen där vi nästintill kraschlandar flera gånger om innan vi till slut lyckas komma igenom. Väl på andra sidan så har vi lite kul med att hoppa från höga torn. Och vad som händer härnäst får vi se nu. Nu ska vi hoppa alla fyra. Samtidigt hoppa alla fyra. Fan vad kul. Jävlar. Jag tog ingen skada alls ju. Nej. Jag tog typ 5 skada. Okej, back to work. Man ska ju springa egentligen ut där uppe. Hoppa och trycka på G. Åh, för fan. Ja, jag är fan med på det. Vi ska hoppa medvetslösa det liksom. Man får spamma G också så att för ibland fungerar det inte. Leo G då nu. Man kan inte. Nej, jag dog. Jag överlevde. Jag överlevde också. Jag dog. Jag ta min påse. Ja, han blir liksom vid liv i luften innan. Ja, jag blev det precis som innan för. Precis. Alltså, jag har 600 nollor, så jag kan köpa en ny motor. Ah. Är det nu? Det värsta typ ser ut som farmen jag hade i Avalon. Så jag tar typ nästan aldrig att scanna vanliga grejer där. Said, where's my shipyard? Cool. Wow, här jag finns en shipyard. Vet inte vad din shipyard är. Här är det någon som har haft den här örnen. Guldörnen. Om vi ska ha en sån nu så finns den till. Ja, någon som betalar för det. Det finns en ganska grym blå motor i den här shipyard. En blå? Ja, den har power 42. Ja, det är rätt bra. Och skitbra fuel efficiency. Och spin-up är 52. Jag hittade 3 stycken såna här. Kolla paradiset. Oh my god, what? 3 stycken knowledge bases exakt bredvid den där. Var är du? Jag är inne i det templet på den ön som blå. Aha. Ja, där. Och det är alla kistor och allting är inne här inne. Okay. Så jag har massa ritningar och allting här. Är det nice ritningar? Jag vet inte, jag ska kolla efter jag har tagit ut det. Nej. 3 ritningar jag har fått. Ja. Har ni hittat någon mer knowledge på den vanliga öarna? Det är många saker i byggnaden. Det finns ingenting där. Det finns ingenting. Nej. Nu har jag låst upp alla vingar som jag kan. Alltså, ja, du har det. Oh, jag är klar med vingar. Norris, vad gör du för någonting? Med ditt knowledge? Ja. Jag hoppar ner. Eller vad sa du? Vad gör du med ditt knowledge? Hoppa ner. Ja, jag menar du har inte så mycket knowledge, men jag menar vad gör du med det du har? Vad är knowledge? Nej, han kanske inte ens vet vad knowledge är. Nej, vad är det? Oh my god, vi förklarade aldrig vad knowledge var för Norris. Mer. Jaha, okej. Ja, då kan du göra saker. Okay. Va, nice. Ja, men tack. Atlas Shard, vad är det för något? Det är det man, ja. Ja. Du bygger den. Ni förklarar så bra. Har vi inte förklarat vad Norris, om du trycker på nej, när jag kom in så är det bara, man kan göra saker på spelet. Och sen så frågar jag hur man craftar och säger, du bara gör det. Och sen du alltid fick veta. Det är kul. Okej, Norris. Men vad tror du alla de här knowledge base? Du trycker på tab. Jag vet inte. Ja, men vad fan. Men du trycker därför på tab. Det är så meningslöst tycker jag. Ja, men det är det enda vi går runt för. Och det är ju inte meningslöst. Jävlar. Här har vi grejer. Jag hittar hymlock. Hur mycket har du? 5000. 5000 dollar! Du kan inte ha 5000. Nej. Vad har du? Du kan ha typ 2000. Jag har 2300. Ja, men du borde göra kanoner, Norris. Ja, men kolla, vad fan det här är en helt annan aspekt av spelet. Fan vad kul, då åker vi vidare till annan här. Nu kör vi, grej. Alltså! Lån! Vilken jävel, alltså. Han har gått runt och trott att spelet var helt meningslös med knowledge. Ja, men jag bara, vad fan ska åka ut och kan vi inte göra någonting kul istället?
Man får ju ta på ändå upp skiten. Ja, men vad fan, man kan ju få massa recept och grejer. Vad är det här för skit? Du måste learna alla blueprints också sen. Jag orkar inte. Vi missar helt. Alltså, var tror du att vi har fått alla våra kanoner och grejer från Norris? Tror du att vi bara hittat dem? Ja. Va? Han trodde vi hittade allt. Men det var ju konstigt att du inte hittat någonting i så fall, Norris. Jag hittade en pytteliten låda med en Skycore coolant system. Ja! Oh. Jag hittade mening med spelet. Det är bra. Han hittar mening med spelet. Ja, det är verkligen. Oh, Skycore coolant-grejen är den som ökar med 600 kilo. Oh. Jävlar, det är jättebra. We just lost 50 iron. 50 iron, det är ju pissig av oss. Ja, jag hade kunnat pissa ut 50 iron. Eller hur? Jag känner verkligen detsamma. Alltså, jag pissar ut 50 iron varje gång jag pissar. Jag brukar pissa ut mening med livet. Brukar du pissa ut knowledge? Pissa ut knowledge, då är man fan smart alltså, om man pissar knowledge. Har vi tillräckligt med silver? Jag tror inte det. Vi behöver mer silver, vi kan inte bygga de här motorerna. Jag har lite silver, 75. Vi behöver mer, om vi ska ha 4 då. Ska vi inte ha 6? Vi... Ska vi inte ha 6? Motorer? Allesammans! Nej, Marcus! Någon! Vänta, jag vet vad vi kan sätta dem hörni. Hörni, jag har en idé. Fikarummet! Exakt! Motorer fungerar bättre än fikarum. Ingen har ens gått ut sen det blev ett fikarum. Ja, fy vad jobbigt att ta sig hit nu. Kan vi se motorerna här inne? Vad gasar alla våra liksom, matförråd och allting. Inte så viktigt med naturlig mat. Aj, jag dog. Gött. Shit, jag hoppar här men jag tror inte jag kommer klara mig. Du flyger bara i luften. Alltså Marcus, du kommer kunna ta tag i skeppet igen. Ja. Vänd dig om och ta tag i skeppet fort. Vad fan är det? Där. What? Exakt! Hur kan du skeppa längre ner? Oh, stannar jag bara i luften? Ja, du stannar bara i luften. Du stannar i luften. Said there's a big storage container in the Isbly where I docked. Oh, gud! En storage container. Då kan vi ju, det lättar vikten säkert mer. Du, jag tänker inte sortera allting igen, så nej, vi byter inte. Ja, men om det är bättre för skeppet, vi kan knappt åka upp nu. Okej. Okay. Okay. Vad jävla lätt att övertala. Jag hittar hur man gör en sån stek och jag kan den alltså. Aj, nej. En stek. En thermite stek. Ja, men den har kunnat länge. Kan du, ja, jag vet, men jag undrar bara om någon annan vill ha. Kan du göra stuvningen i frågan? Nej, jag kan inte. Kan du göra stuvning? Ja. Nej, det här är inte okej. Någon kan ta mitt jobb. Ja, du kommer vara out of a jobb snart. By the way, nu hittar jag thermite stew. Ja, fan, det var inte så kul. Nej! Nu kan jag det också. Skit också. Åh, fy, 11 fps. Mm, jag har det också. Det är så jävla högt här. Hur mycket plats är det? Nej, den här är urkass. Är den? Den är jättestor. Det är så här, nej. När man väl ska gå i trappan för första gången är man bara... Du rövar ju ner lampan nu. Aj, vad hände där? Vad gör du, Norris? Alltså, jag omringar av ett gäng idioter. Nej! Jag förstår inte vad du menar. Nej, jag förstår inte vad du menar. Jag förstår inte alls vad du menar. Aj! Jag rövar ner huvudet först. Mm. Vadå, idioter? Oh, jag träffade. Vad fan? Jag håller på att försöka filma att hon ser ett roligt hopp, men första gången stod du i vägen, andra gången skjuter med huvudet samtidigt. En vanlig dag på det här skeppet. 1, 2, 3. Det här var bra ju. Du fick huvudet i kanten. Ja, det var jättebra. Jag vet hur man ställer sig. Komma upp här. Oh. Och sen GG.
Fan! Nej, fan, hon klarade det. Fan, jag tryckte på H istället för G. Alltså jag gillar hur vi så här, för att göra den här serien intressant även efter 100 000 avsnitt. Så är det bara att vi så här, gör lite liksom sketcher typ. Hur många personer har vi förlorat nu? Är vi 5? Ja, vi är 5. 5,5. Ja just det, vi, Norris kommer komma sen. Norris, men ja. Men då är vi typ 6. Ja. Då har vi typ 6, eller va? Nej. Det var det jag hörde. Då är vi typ 6. Marcus, du spelat in nu va? Jo. Det var... Nu jävlar, nu åker vi. Vänta, vi kan göra sån här, kolla här. Och alla lägger handen i mitten här. Ja. Okej, okay, vi kör! Allesammans, oh! Fan vad dåligt. Släck av allt i klivet. Vem är det som kör? Vem är det som kör? Det är jag som kör. Åh, shit, Rocko! Ursäkta, Axel. Jag brukar alltid köra en att man dör direkt. Liksom. Nej, jag tror att man ska. Glöm inte att forma. Ni har Rocko på skeppet. Ta hand om honom innan de tar hand om er. Du tar hand om mig. Den tar hand om mig! Den vill ha mig! Det var trevligt. Den åt upp mig! Säg inte att en mäntar käkar upp hela vårt chef nu. Han käkar inte upp det. Den här ön är gjord av Krumbus Belduk. Okej! Du menar Nick Crompton? Ja, Nick Crompton. Det här är väl England. Men ofta det inte finns några knowledge-grejer i det här templet. Nej, det finns inte en enda. De finns precis bakom templet, typ. Mm. Han har gjort en anka på den här ön! Va? Du lät ju som en anka. Han har gjort en anka! Hej Joakim på anka. Han tar inte en sten som ser ut som en nöbb. Kommer du ihåg det där dingus? Och bara, vad fan lär vi oss? Liksom rocket science från rocks. Oj. Det hade man kunnat ha sagt. Det hade jag kunnat ha sagt förut. Det hade varit värsta grymma pannet. Men i alla fall. Jag lärde mig någonting av hans näbb. Ja, fan lärde jag mig av en jävla stenankas näbb. Ja, du lärde ju bli en rocket science. Ja. Av hans rocks. Vi tar och skannar rocks och blir rocket scientist. Och där var avsnittet slut. Tack så himla mycket för att ni fortfarande kollar på den här serien. Jag vet att det är långt emellan. Förlåt. Men i alla fall, vill ni se mer så glöm inte att tumma upp avsnittet så jag vet det. Och så hörs vi en sång. Ha det så himla bra. Hej då.